تعيش اللت ناي تعيش اللت ناي تعيش اللت ناي تعيش اللت هذا شكلات تعيش اللت وستابل ارتر وفا ايس من بوكسر هانسكا تعيش اللت وواري هور نور دو اي utan frisör har du höjdeskräck så kan ej fallskärmsskola ge dig vanskar men vi har funnit ut att det går bättre bäst vi gör nej inte sån gör vi kallar 012 och röjser oss nu röjser oss nu vi kallar 123 123 och sätt oss ner vi kallar 345 345 så sträck vi händen fram sträcker händen fram vi kallar 210 210 och lagen krysser du Och lagen krysser dull Det är inte lätt Det är inte lätt Nej Det är inte lätt Nej Det är inte lätt Det är inte lätt att rytta på rommet när du inte får upp döra Det är inte lätt att hålla orden när du har en 5-6 bröd Och när du hör hon mamma hyla Har du köttkaka i öra? Då blir du och finn ut att det går bättre bäst du gör Vi kallar 0-1-2 0-1-2 Och röjse oss nu Vi kallar 1-2-3 1-2-3 Och sätt oss ner Sätt oss ner Vi kallar 3-4-5 3-4-5 Så sträck vi händen fram Sträck vi händen fram Vi kallar 2-1-0 2-1-0 Och lagen krysser dull Och lagen krysser dull Det är inte lätt Det är inte lätt Nej Det är inte lätt Nej Det är inte lätt Vad är det som är lätt nu? Det är inte lätt att mocka sny när det snarare kommer bättre Det är inte lätt att bära in ve när du finner luckad dörr Och när stjärnen bort på banan ropar Kan du inte bära? Då blir du och finner ut att det går bättre bäst du gör Vi kallar 0-1-2 0-1-2 Och röjse oss nu Och röjse oss nu Vi kallar 1-2-3 1-2-3 Och sätt oss ner Sätt oss ner Vi kallar 3-4-5 3-4-5 Så sträck vi händen fram Så sträck vi händen fram Vi kallar 2-1-0 2-1-0 Och lagen krysser dull Och lagen krysser dull